Hej och välkomna. Idag ska vi spela in spökvideo i skolan. Jag känner av en paranormal aktivitet på denna våningen. Jag tycker vi går och utforskar den. Ljusförsäljningen. Åh nej, vilket litet rum. Spring! Oh my god! Jag tror det är lugnt. Jag vet ni vad som hände precis? Bordet rörde på sig där inne i rummet. Jag skämtar inte. Eller hur? Nej. Vadå nej? Jag filmar. Vi filmar just det. Detta fucking... Jag vet inte, hoppa någonstans här. Det är skitäckligt. Bara ingen har bort den. Nope.